Show me your red ball when you are ready. Kom igen, då är det för mörkt här inne. Nå, no, jag ser ingenting. Nej, insist på det. Är du ganska? Nej, ser jag ingenting. Det var lite bekymmersamt. Då ska jag ta den andra bollen och se om man ser den bättre. Ibland är det lite lurigt med ljuset så där, så vi vrider på det lite grann. Så. Det är som ett barn. Good. The four starting. I need to measure the ball. Keep it between my hands. Thanks. Let's go. Tappa fokus eller? Precis, jag tror att det är färgen som, eller ljuset som är lite märker på vissa sätt. Where is the ball? Han vill ha bollen. No. Är det här det kan? Bara ge mig bollen. Jag känner igen en lång boll. I lost it. Nej. Här kan, ge mig bollen. Ska se om jag känner igen den här. Han är lost. Det är för dåligt ljus. Kom igen, fokusera baby. Kom igen. Wow, skärp den nu. Nu får du själv linda. Fantastiskt. Vi ser, det är